Jag må han leva ut i hundrade år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska. Thank you.
Så här sitter vi och har det jätteskönt på Resö. Skål Alman, ja. Sillunch. Och köttbull. Om det går att köra igenom. Den har legat på mattan när vi har varit där, 72 bots. Prinsess.
Ja, det är bra. Ja, det är bra.